IRFA 6.0 presenteras av Stockholms idrottsgymnasium, Budo och Fitness, Elite Palace Hotel Stockholm, Freddy's Sports Bar. Verkligen en otrolig matchup. Här ser vi honom, Oliver Enkamp. 2-0 i rekord. Faktas utifrån All Stars gym. En riktig talang. Han var oerhört hypad redan som amatör, där han vann det ena och det andra. Och sen har han egentligen bara gått från klarhet till klarhet och nu vunnit två matcher som proffs. Han är svensk mästare i amatör-MMA 2011 och 2012. Han är svensk mästare i Sancho 2012. Han är landslagsmedlem i karate 2008. Han är vinnare av SGL i grappling, fortsättningsklassen. Han vann proffsmatch i thai-boxning, Begala Stadium, en stor stadion i Thailand 2010. 5-0 som amatör i MMA. Klarhet till klarhet kallas det där, Jonathan. Ja. Och nu kliver han upp mot killen som nästan ingen vill möta, Guram Kutateladze. Vad säger du? Nej, men herregud, vilken match. Och det kan se liksom lite missvisande ut när man tittar på att det är 2-0, 2-0 i rekord på båda de här. Men, och sen så att de är så pass unga båda två. Men det är ju fantastiskt meriterade fighters redan nu. Och det här är ju en match utöver det vanliga på svensk mark, skulle jag vilja påstå. Bobby Rehman, tredje man i buren här. Domare, ja. Väldigt erfaren domare. Absolut en av våra främsta domare, skulle jag vilja säga, ja. I MMA idag. Ja. Och det roliga är att han faktiskt har stå för matchmakingen här också, Bobby Rehman. Det är faktiskt hans match som han har kokat upp där. Det är jätteroligt. Och där är vi igång, det är så spännande. Ja, det här ska bli jättekul. Ja, vi får se vem som skickar iväg den första. Och det är Oliver som direkt går in med en frontkick och följer upp med ett slag. Lite lätt avvaktande här. Mm. Oj, båda hårda. Ja. Hårt spark där från Guram Kutateladze. Det är Oliver som träffar. Guram ser helt och klart hållet med. Där bestämmer sig för att försöka en nedtagning här, Oliver. Guram försvarar väl. Guram är absolut ingen duvunge på backen. Nej, nej, nej. Oliver arbetar på en single leg här. Han försvarar sig väl här, Guram. Väldigt, väldigt stilla här i Solnahallen. Man kan höra verkligen knappt nollfalla. Ja, det finns en laddning kring matchen. Ja, ja, det är en otroligt skön stämning när det är så här. Alltså, som en japansk gala nästan. Ja, det är helt tyst. Ja, man kan höra tystnaden. Ja. Jag trycker upp honom, vänder på steken lite, Guram, men blir själv vänd. Jämnt. Man ser verkligen att det här är en så jämn matchning. Ja, vänder han om lite. Mm. Håller i burväggen där lite faktiskt. Och ett knä. Ett knä. Ja. Illegalt knä där. Vad är det Bobby säger här? Nej, han kollar först om att Oliver är lugnt. Och där tar han en poäng, en stor sak. Mm. En poäng går här för Guram Kutateladze. Poängavdrag. Det är ett system att den ena får 10 poäng och den andra 9 eller mindre. Och i det här läget så kan det betyda väldigt, väldigt mycket. Så även om Guram skulle vinna ronden så kan det bli en oavgjord rond då. På poäng. Han är stark där, båda visar god teknik stående. Och vilken frontkick från Guram Kutateladze! Men han förivras inte här, Guram, heller. Nej, nej, nej. Det känns som att det här har nog inte Oliver varit med om så mycket på matchnivå i alla fall. Där kom han till med en till spark. Men Oliver visade inga tendenser alls på att vackla till. Han är väldigt stark här, Guram Kutateladze. Ja, det är han. Oliver försöker fiska in. Han kan vända på steken. Och här har vi... Vilket ställningskrig, det är så tekniskt. Och direkt och växlar han med slag och knä. Ja, det är... Ja, det här är en riktigt rolig match. Så jämnt. Och så varierande. Han träffade rejält där, Guram. Det gjorde han. Det är helt klart matchens svåraste. Och där träffar han igen. Igen med knä. Oliver vill verkligen få ner det här.
Där lyfter han där. Aj, aj, aj. Vilken vändning där från Gura. Så medvetet. Men det är starkt att Oliver också. Nu är där Oliver i en kamp. Nu har han fått en liten vän. Starkt. Mycket starkt. Och vilka härliga vändningar. De jobbar lite på en omplatta här. Där. Ja. Väldigt svårt att få in den i MMA. Det är inte lätt, nej. Jag kan dra sig loss här lite, Oliver, men den kan ta det. Ta på axeln här. Ja, den känns. Ja, den känns, den tar. Se, man kan ta sig runt där igen. Ja, det är starkt. Han ska försöka ta sig över huvudet, precis. Det är bra gjort. Då är han helt med på det, Gura, men han vet precis hur Oliver ska försöka försvara sig. Och vi ser det för det här schackspel. Ja, vilken härlig första runda. Flera drag i förväg, analyserar de varandra. Ytterst igen. Han vill verkligen försöka få ner. Han har en sak i åtanke. Oliver Enkamp arbetar på en single leg. Lyfter upp. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Vilket skriker! Vilken nedtag! Helt otroligt. Ja, nu har han honom dit han vill. Sid total. Jobbar lite med slag härifrån, men han ser inte ut att träffa så bra. Och se vad Oliver kan åstadkomma härifrån. Han förivras inte alls, Oliver i en kamp här. Ja. Väldigt jämn match. Ja, jag här är det ju inte kul att vara poängdomare, känner jag. Vem vann den här ronden? Man pustar ut. Jag kommer på mig själv här nu att jag är helt, helt svettig. En känsla av att jag inte andats på 5 minuter ungefär. Fantastisk första rond. Eller vad säger du själv? Ja, verkligen. Det är en riktigt snygg. Hårdaste träffen blir ju Oliver träffad av. Det är den här frontkicken som träffar riktigt snyggt. Det var knä som också såg ut att träffa Oliver. Ja, det var lite svårt att se hur mycket det tog. Men Oliver gav en hel del tillbaka och fick försvara ett lås också. Ja, jag skulle nog ändå, när man summerar lite så här, så känns det ändå som att kanske att Gudrun ändå hade lite mer. Men nedtagningen här i slutet. Nedtagningen här på slutet är magnifik. Man ska döma hela ronden å andra sidan. Inte bara en teknik. Så det, men det är inte helt lätt. Och hade du velat döma den här ronden? Jo, jag gillar ju poängdöm också. Men det är lite olika roller också man har. Det är en jämn rond. Ja, men det är lite kul, för här har vi sagt att de här två är ganska jämna. Som sådana har ganska jämnt rekord bak i tiden. Och då finns det ju en risk alltid att matcher kan bli lite avvaktande och att man tar ut varandra. Ja, där är vi igång med andra ronden. Oliver Enkamp i vita shorts mot Guram Kutatelatse i svarta. Jobbar hårt med slagkombinationer. Oliver. Försöker arbeta med nedtagning här igen, Oliver. Börjar i 110 blås den här också, ronden. Ja. Samtidigt skyddar de sen då. Det ser vi när de trader. När ja. Förändringar. Ska vi se här. Ska vi se om Oliver kan. Nej. På nästan. Han har honom nere här nu. Tag honom. Det är fortsatt otroligt jämnt. Ja. Nu ska vi se, nu har Oliver dem nere och vi ska se om han kan passera garden här. Eller om han nöjer sig med att stå härifrån. Jag vet inte, med ground and pound. Ja. Skickligt gjort där. Vi ser Oliver, han håller i Oliver här, Guram, för att se till att inte Oliver kan räta på upp sig och arbeta med hårda slag neråt. Och håller det här i sig för länge så kommer Bobby ställa dem upp. Ja, där är han ute och där haglar han ett slag. Får han också överläge tack vare det. Han fiskar lite inför sitt ben där för att få till en mission control som det kallas. En hög.
men han lyckas inte riktigt. Nej. Ser ut som att Oliver Neuss är ganska väl med att försöka göra ett ganska grisig match här och försöka trötta ut Guram och arbeta med hård ground and pound. Bearbetar han kroppen lite på Guram. Som mest håller i här. Ja, jag tänkte precis säga det. Han är inte lika offensiv. Kanske där inte han kommer åt att vara lika offensiv heller. Nu har han passerat till halvgard. Ja. Det ser ut som att Guram mest försöker hålla i, försöker trycka bort kroppen. Huvudet menar jag. Håller mest i här Guram. Ja, bra slag här från Oliver. Ja, kommer loss. Ja, men han kommer inte riktigt loss. Men inte riktigt, nej precis. Där håller han i burväggen där, Guram vill ta. Försöker återigen mission control här. Oh, stark där. Igen. Ja, här har han tagit över lite grann Oliver Enkamp, ser ut som. Träffar inte riktigt de där slagen, ser ut som. Men han är den klart dominante nu. Absolut. Ja då. Både med sparkar på benen. Oh, han sitter fint där. Kommer förbi garden bra där. Får in. Ja, han har verkligen jobbat sig in i matchen. Oliver Enkamp. Han har en liten intressant position här. Mm. Men han kommer loss. Nej, ändå inte helt. Jo. Oliver är ju väldigt mycket mer aggressiv i den här. Ja, han är dominant just nu, men även han träffar inte jätte hårt ändå här. Finns det en risk att han förtar sig här? Om han inte får in tillräckligt träffar? Det här är jobbigt för Guram. Det här är väldigt mer jobbigt för honom. Och av allt att döma så är Oliver väldigt väl förberedd, även Guram. Så att, men det här är jobbigt. Det är jobbigt att vara underst här och försöka kämpa, hålla i och dra. Mm. Jag kan ta en arm här, Guram. Arbetar han lite ställningskrig här verkligen. Ståler och försvarar armen här lite. Ja, men han är ute. Mycket bra av Oliver Enkamp. Hård ground and pound där. Och en tydlig dominans i den här rollen, ronden för Oliver. Ja, det är ingen snack om saken, vem som har tagit över matchen här. Nej, så fort han fick ner honom så kunde inte Guram ta sig någonstans. Mycket jämn match ändå efter tredje ronden. Man kan ju tänka sig att Oliver är helt nöjd med att försöka hamna där igen. Ja, det är. Medan Guram måste försöka hitta på någonting nu i tredje ronden. Matchen var inte lika spektakulär i den andra rollen, i den andra ronden som i den första. Men Oliver måste vara väldigt nöjd med sin andra rond. Absolut, absolut. Vid Oliver ser vi båda kusinerna. Diego González, Fernando González. Två fighters själva, crossfighters. Mycket kompetenta, mycket duktiga. Ja. Garanterat kan ge bra tips här nu till Oliver. Ja, vad får han för tips nu då, tror du? Ja, alltså nu såg de ju vad de kan göra för att helt enkelt frysa bort hela Gurams game egentligen, och det tar ner honom, kontrollerar honom på backen. Man ser också här att han känner sig nöjd och glad här ändå, Oliver, i det här läget. Lättare sagt gjort. Det blir väldigt intressant att se vad matchen tar vägen nu. Nu är det rond tre. Oliver Enkamp, Guram Kutatelazzi. Kommer direkt en slagkombination som inte träffar Oliver, håller sig borta. Första vänstern tog bra i garden där på Oliver. Fint försvar. Oj! Gick han under där, Oliver?
Påpassligt. Mycket energi här, mycket kraft från Oliver. Inget snack om saken att han har tränat en hel del. Ett hårda knän här. Djuren försöker ha använda sitt grepp här om armen, under armen på Oliver. Ska driva bort honom, försöka försvara sig. Släpper det. Har underhooks. Två stycken. Oliver är väl inte helt missnöjd med den här positionen? Nej. Här är dock ett ställningstrivs. Se om man kan få ner honom igen. Kommer till hårt knä. Ja, matchen rinner lite bort här för Guram Kutotladze. Medan Oliver tar över mer och mer. Ja, han har inte så jättemycket tid kvar på sig nu. Guram. Ja, men det är några minuter ändå. Ja, det kan gå väldigt fort i den här sporten, men... Ja, men den fortsätter så här så nej, han alltså, då. Här är han ju bortplockad, så att säga. Ja. Försöker fiska in armen under där så att han har två underhooks på Oliver. Men det räcker ändå inte. Där cirkulerar han runt och försöker ta sig ut. Där är han ute. Se om man kan pressa upp Oliver mot väggen och det gör han. Oliver hotade lite där med en giljotin. Arbetar med ett kast, men det känner Guram av och försvarar sig väl. Ja, tillbaka stående. Helt stående. Man ser att Guram har vissa tendenser på att vara lite trött i det här läget, ser ut som. Ja, Oliver ser ut att vara mycket fräschare just nu i kropp. Så som han precis har börjat gå matchen nästan. Ja. Kliver in hårt där, Oliver. Träffas han då på vägen in, Oliver. Men det är Oliver som driver matchbilden just absolut, nu. Absolut. Trycker upp dem återigen mot burväggen. Lyfter upp. Han är otroligt stark. Ja, men Guram är snabbt uppe. Ja, det är han. Bra försvar. Guram som kastar Oliver. Som bort ner här. Kroppen. Det känns som att Oliver hade en tydlig gameplan här som han ändå försöker, som han följer väl. Ja. Tar ut varandra här lite grann, så det känns som. Nu tar de ut varandra och Guram kommer inte riktigt åt alltså. Snart bara 2 minuter kvar. Ja. Och inte jättemycket tid kvar att vinka på för Guram Kutotladze. Samurajen. Ja, det krävs nog lite samurajspirit om man ska kunna vända det här nu. Ja, Guram måste verkligen ta sig ut. Det är precis det som hans ringhörna också ropar åt honom. Han behöver ta sig ut därifrån. Fortfarande ganska spänd nervositet bland publiken, känns det som. Publiken är lika fokuserad på matchbilden. Arbetar med en giljotin här som ser ut att kanske... Ja. Nej. Oliver försvarar den väldigt väl. Mycket fint försvar. Alltså medveten Oliver hela tiden, precis vad som händer. Så fort Guram försöker någonting så är han där och kontrar. Hoppar här upp och försöker hoppa garda Guram. Han blir nedtagen. Mycket snyggt av Oliver Enkamp. Där är matchen slut. Ja. Oliver Enkamp. Ja. Välkommen till proffslivet på allvar. Ja, verkligen. Det här var ingen lätt motståndare. Nej, men han fick det i de 2 sista ronderna att se ganska lätt ut. Ja. Kontrollerade matchbilden och det är ju en väldigt, väldigt, väldigt meriterande seger det här för honom. Ja, ytterst meriterande. Guram förlorade ett poäng i första ronden och den ronden var
den jämnaste helt klart i matchen. Den ronden hade han behövt ta med sig. Ja. Andra ronden var garanterat Oliver Enkamps rakt igenom. Ja. Och tredje ronden får man också säga att det var Oliver Enkamps som styrde och ställde. Ja, absolut, absolut. Ja, då har vi fått domarsiffrorna. We go to the scorecards. Eniga domare, unanimous decision. For the winner, 3-0. Oliver! Enkamp! Ja, inte så mycket att snacka om. Helt korrekt omslut. IRFA 6.0 presenteras av Stockholms idrottsgymnasium, Budo och Fitness, Elite Palace Hotel Stockholm, Freddy's Sports Bar.